Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i kvällens elfte och sista lopp. V3 avslutningen. Snabb ut nummer ett Suntrip. Utvändigt om denne tre Hilton Band. Sedan följer två Tsarina från tillägg. Sedan nummer fyra Balak Lamarck på innerspår. Har på sin utsida nummer sex Farida Sting. Nummer ett Suntrip har behållit ledningen där framme med tre Hilton Band på utsidan. Lucka till tredje hästen, två Tsarina där bakom följer på innerspår nummer fyra Barack Lamarck. Svan nummer sex Farida Sting på utsidan. Upp mot första 500, halvvarvet 17,3. Då pressar nummer tre Hilton Band på nummer ett Suntrip. Tre Hilton Band tar över från ett Suntrip. Fortfarande lucka till två Tsarina som följer som tre. Diskvalificerad nummer fyra, Barack Lamarck, Veijo Heiskanen. Vi har en stor spridning på fältet med 1300 meter kvar till mål. I ledningen nummer tre Hilton Band. Har ett par längder till ett Suntrip. Sedan två Tsarina. Som fjärde följer nummer sex Farida Sting. Tre Hilton Band mot 1000 meter varvar på 16,7. Tittar vi längre ner i fältet så har vi fram som fyra på innerspår nummer sju Finesse Line har utvändigt tio Flicka Kloster. Sedan avslutar nio Superlaroy. Nummer två Tsarina utvändigt ledande tre Hilton Band. När vi strax ska ut på den sista bort nummer två Tsarina pressar på tre Hilton Band där framme. Lucka till ett Suntrip sex Farida Sting. Det är nummer två Tsarina som har grepp i andra spår på invändiga tre Hilton Band när vi närmar oss 1500 meter som passeras på 15,9. Bra tempo på loppet när vi strax går in i slutsvängen. Nummer tre Hilton Band kommer tillbaka på innerspår, har två Tsarina på utsidan. Det luckar till tredje hästen sex Farida Sting i andra spår och provar tio Flicka Kloster i tredje. Nummer tre, Hilton Band leder med två Tsarina på utsidan. Då närmar sig sex Farida Sting och tio Flicka Kloster bakifrån. Det är tre Hilton Band som har återtagit kommandot där framme med två Tsarina utvändigt. Här kommer i tredje spår tio Flicka Kloster. Tre Hilton Band, där kommer på open stretch nummer sex Farida Sting. Här kommer galopp tre Hilton Band. Då står det mellan sex Farida Sting eller tio Flicka Kloster. Det är nummer tio Flicka Kloster med grepp. Thomas Urberg avslutar. Diskvalificerad nummer tre, Hilton Band. Resultat lopp 11, V33, P21 lopp. Här segrade nummer 10, Flicka Kloster, Thomas Urberg. Tvåa blev 6, Farida Sting, Carl Stolt. Trea nummer 2, Tsarina, Stefan Medin. Ordningsfull 10, 6, 2. Segrande Flicka Kloster är uppfödd av Sture Johansson, Ås Kloster. Ägd av så Logistics AB, Hökanäs.
Höganäs, tränad och körd av Jägersros Thomas Urberg. Som vi hälsar tillsammans med ägarna, välkommen till vinnarcirkeln för kvällens sista prisutdelning. Varsågoda. Styr hästen fortfarande. Grattis! Tack så mycket. Hon är pigg fortfarande. Ja, hon är lite vass av sig, så jag tror nog bäst att det blir i vagnen. Den här ridvärmer ni? Ja, hon funkar mycket bättre för sadel och Linda Allekrans kan väl med henne. Och det har ju... Hur är du i sadeln? Ja, det är sådär en 35 år sedan väl. Så. Jag... Men du har lite cowboy-aura kring dig. Jag har ridit mycket när jag var ung, men inte nu längre, nej. Hur var det här loppet? Rätt så bra fart för att vara P21-lopp. Ja, jag var nöjd med henne för att hon var mycket lugnare idag än sist och hon kämpade på bra till slut. Så att, hon gick ett riktigt bra lopp, absolut. Hur ser det ut i stall Urberg? Ja, vi hoppas få ut lite treungar här nu snart som är fina, faktiskt flera stycken. Och sen har vi några intressanta på lördag, Chris Tull och Quattro Tull och annat. Så det ser väl allt ganska bra ut för sig. Tulluppfödningen är bra, de är i OB-området. De är säkra. Grattis Thomas. Tack så mycket. Thomas Urberg, segerdefilerad med Flicka Kloster. Är det ägarna som står med mobiltelefonerna där? Får man gå in i vinnarcirkeln? Höganäs. Eller Höganäs, säger man kanske på skånska. Höganäs. Vad heter du? Conny. Hur mår du, Conny? Mycket bra. Det var mycket kul att säga detta. Ja. Har hon alltid varit pigg av sig? Ja, hon har varit rätt så hetsig. Men då var det lugnt och fint? Mycket fint. Hur trodde du skulle gå? Ja, så här som det gick kändes det som. Upploppet ner, hur kände man sig då? Det såg mycket fint ut, så det kändes riktigt bra. Grattis! Tack så mycket.